Europride gör att det blir mycket, det blir större, mer internationellt fokus. I år gör vi Europride tillsammans med Westpride i Göteborg. Så när vi är klara här i Stockholm så kommer det flytta ner till Göteborg och sluta där den 18 augusti först. Mm. Spännande, men du, invigning igår, eller inte invigning, men det var, startade ju igår i alla fall. Vad är höjdpunkterna som man absolut inte får missa här under veckan som kommer? Det är ju lätt att nämna Europride Parade som är nästa lördag 4 augusti som vi tror kommer bli den största paraden som har varit i Stockholm under Pride. Förutom det så slagerkvällen i Pride Park på torsdag är alltid en höjdpunkt. Och på fredag så kommer vi ha speciellt för Europride en Human Rights Conference på Kulturhuset som är öppen för alla att komma på, där vi kommer att prata om HBTQ-rättigheter med ett lite mer internationellt perspektiv. Tror du det kommer märkas i paraden att det är just Europride i år? Eller kommer det vara mer människor än vanligt? Ja, vi räknar med normala år så är det 45-50 000 som går. Jag har räknat på 60 000 som kommer gå, så det kommer absolut märkas. Så det kommer vara mer internationella deltagare i paraden också som kommer att sätta färg på det hela.